Vet ni vem Robin Quaison är? Ja, det är en fotbollsspelare som kör i ett landslag. Är han en bra förebild? Ja. Han är det perfekta exemplet på att vem som helst, även barn från Sveriges förorter, kan lyckas göra något stort av sitt liv. Förebilder behövs i alla samhällen eftersom det hjälper folk att göra det de verkligen vill och hålla barn nämligen borta från dåliga grejer. En förebild, en människa vi ser upp till, en människa som inspirerar oss. Det kan vara en mor, en granne, en känd profil eller en främling vi en gång mötte någonstans under en resa. En förebild är en människa som föregår med ett gott exempel och ger oss positiv energi att vilja uppnå våra drömmar och våra mål. En människa som kan få oss att kunna bli ännu bättre människor på olika sätt. Vi har varit ute i Akalla och Husby där vi träffat lokala människor och pratat om förebilder. Vi har intervjuat Robin Quaison som spelar fotboll på internationell nivå och pratat om hans syn på förebilder och hur han själv vuxit till att bli en förebild. Varför behöver vi förebilder och vad betyder förebilder för oss människor? Jag tror att vi behöver förebilder för att vi ska kunna pusha oss själva här i livet. För att få lite vägledning till att göra det vi vill göra. Det är viktigt med förebilder för de är en inspirationskälla och att ungdomar behöver någon att se upp till så att inte de hamnar i fel spår. Vi behöver förebilder för att inte upprepa situationer som inte har varit bra i livet tidigare. Vi behöver förebilder för att följa en väg som har varit bra för personer, som har varit bra för samhället. Och vi behöver förebilder för mer rättvisa i världen. Vi behöver förebilder för att inspirera andra, främst ungdomar, och att ge hopp till folk. Vi behöver förebilder för att nå våra mål, tycker jag. Om till exempel om du kör fotboll, så om du har förebilder för fotboll så kan du nå ditt mål genom hand, om jag säger så. Jag är Robin Quaison och jag är 21 år. Jag spelar fotboll i Italien i Palermo och jag bor i Akalla här i Sverige. Stockholm. Min största förebild är min mamma. Min mamma är det hon som har uppfostrat mig och min storebror. Hon är allt för mig. Det är hon som har lärt mig allt och jag kan inte säga någonting mer. Min mamma är mitt allt. För mig är fotboll nästan som mitt liv. För att det är det jag har gjort sedan jag var liten. Och det ger mig lugn och ro. Se om jag har tråkigt eller om jag mår dåligt. När jag spelar fotboll så glömmer jag bort allt. Min uppväxt har varit... Den har varit bra, den har varit perfekt. Jag kan inte önska mig en bättre uppväxt som än jag har. Jag har lärt mig allt där jag kommer ifrån och jag har lärt känna mig vänner som kommer vara mina vänner för livet. Jag började spela fotboll när jag var ung, på gården. Jag bara tog en boll och började spela som nästan alla unga pojkar gör. Varför vet jag inte, det blev bara så. Min väg till landslaget har varit lite upp och ner. Det tog tid för mig att få spela, jag var 19 år. Även fast jag fick vara med på alla sådana landslagsläger så fick jag aldrig spela. Så när jag var 19 fick jag göra debut och sen efter det har det bara rullat på. Känslan när vi kom tillbaka från U21 var fantastisk. Att få komma till Stockholm och se vad vi hade gjort med hur glada alla människor var. Det var helt underbart. Alla som vi träffat är överens om samma sak. Förebilder behövs. De är inspirationskällor och vägvisare. Människor som bevisat att det är möjligt att nå drömmar. Men också människor som sprider kärlek och kunskap. Genom livet kommer det alltid att finnas upp- och nedförsbackar. Hinder är det gott om. Därför är det viktigt att det finns människor som ger oss den där extra knuffen att kunna ta oss framåt och inte fastna i groparna. Och för att vara en god förebild behöver man inte vara en superstjärna. Det räcker med att vara en god människa som ger en värmande och stärkande ord.
Om jag skulle ge ett råd till unga människor är det att gör det du är bra på, det du tror att du, det du vill. Och låt aldrig någon säga att du inte kan eller att du inte ska. Du ska bara köra och inte bry dig om vad folk tycker och tänker. Då kommer det nästan alltid bli bra.